där, hur stor var arean skyddat fjäll år 2009 jämfört med 100 år tidigare? Då tittar vi 1909, det har vi här och då är det ungefär 300 000 hektar. Och så sen här så går vi och försöker göra en horisontell linje där. Och där har vi 2 700 000. Och så sen så tar vi skillnaden här emellan så får jag ju ökningen. Så 2, 700 000 Minus 300 Det här är lika med 7614 Det är 2400 000 Och så sen tar jag då eh, Den här förändring delat med ursprung så 2 400 000 Delat med ursprunget som var 300 Tusen. Och då kan jag stryka 3 noller där mot 3 noller där och 2 noller där mot 2 noller där så jag får 24 genom 3 och 24 genom 3 det är 8 så alternativ C.